Då är vi klara att sätta igång och exponera allt detta förträffliga i en lek som heter Jeopardy och där jag ger svaren och ni ställer frågorna. Anna, grattis till vinsten och varsågod att ta för dig. Rymdkapplöpning på 60-talet 100. Det blev det. Och 100 lyder så här. Första svaret 12 april 1961 så hette kosmonauten som blev den första människan i rymden. David? Vem är Göran Hägglund? Göran Hägglund heter han, korrekt. Jag provar med violer i 100. Med violer i och 100. Fyrkantiga pastakuddar med köttfärsfyllning. David? Vad är en vitsippa? Jaha då. Sydamerika 300. 300. Djungellevande hovdjur som väger upp till 320 kilo är utrustad med en kort snabel. David? Vem är Göran Hägglund? Göran Hägglund heter han, korrekt. En viss kunskap om detaljerna där, har vi märkt. Ja.